X on the Beach drar igång om bara några dagar. Och vi ska inte sitta här och prata om det för länge, utan vi ska presentera tre gäster. De tre första som faktiskt kommer in i villan eller på stranden. Jasmina, Amanda och Ludde! Tack så mycket. Välkomna hit. Tack. Oj, vad ni är taggade. Nej, nej, absolut inte. Jag är taggad. Ja, jag är med taggad. Och jag också. Så jävla taggad alltså. Men okej, okay, vi pratar om X on the Beach då. Yes. Varför? Du har varit med förut. Ja. Varför tackar du jag igen? Nej, men de hörde av sig och kunde inte tacka nej. Så jag tackade ja. Vem tackar nej till liksom en semester? Träffa... Jag är inte så jävla trevliga människor, men såklart. Träffa trevliga människor är så här, kul alltså. Ja. Och ni två, sökte ni eller blev ni headhuntade? Jag sökte inte, jag blev headhuntad. Ja, jag blev med nerhuntad. Ja. Nerhuntad? Jag sökte inte. Nej. Och varför tackar ni göra? En bra fråga. Gud, det känns lite som du ångrar det nästan. Nej, jag ångrar inte, vad är det jag inte? Nej. Nej, men jag tackar ju mycket för att jag, alltså, jag hade typ ganska nyligen blivit singel. Så jag ville väl bara typ hålla mig själv, alltså tänka på annat och komma över han snabbt. Men gud, blir man inte rädd då, X on the Beach, att just den personen ska komma på stranden? Men saken var att han hade typ träffat en ny tjej ganska snabbt efter vårt, alltså förhållande så här. Sen bara några veckor innan jag skulle dra fick jag veta att han var singel igen och kände bara fan alltså. Hon var så jävla nervös alltså i huset. Hallå! Alltså jag kände bara nej, alltså kommer inte sluta bra. Men fy. Så jag kände mig väldigt säker när jag tackade ja, för då var han ju med en ny tjej. Sen så tog det slut och innan jag drog då tänkte jag nej. Alltså nej. Nej, nej, nej. Åh gud, jag blir nervös. Vi får inte spoila för mycket, folk hatar spoilers. Men ja, jag kommer inte i magen några veckor nu antar jag. Okej, okay. Varför tackade du ja? Jag vet inte, jag har tackat nej förut så här, till att söka, men jag vet inte, den här gången så ville jag väl att någonting alltså, nytt skulle komma in i mitt liv. Liksom. Och, nej, men alltså, jag fick, de sålde in det väldigt bra för mig, så att, det blev ja, det blev som det blev, men jag ångrar inte mig, nej. Det gör jag inte. Men då har ju ni alla tre blivit headhuntade, alltså, har ni fått frågan om andra program? Eller ja. Ja, det har väl du också, inte det. Alla vill väl ha dig. Faktiskt. Vågar ni inte säga nu när så här, Kanal 5 sitter utanför? Nej, men det kanske vi inte vågar, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Men... Nej, men det är andra reality. Man behöver inte säga vilka, men... Okej. Okay. Och den här säsongen då? Vad kan vi förvänta oss av X on the Beach? Alltså, jag kan säga så, jag som har varit med nu, det var tredje gången. Alltså, den här gången, alltså. Det säger man alltid. Nej, men alltså, ja, men alltså det är så här, men det är vissa situationer, vissa grejer som har hänt in i huset som aldrig har hänt innan. Inte de gångerna jag har varit med. Du, som är ren chock. En liten... Det är ren chock. Ni kommer bli chockade alltså. Utan att spoila för mycket så är det chock. Om man ska säga lite, det är inte live. Jag kan klippa bort. Ja, men alltså, det är liksom... Jag klippar bort om det är journalist, fan. Nej, men alltså det är... Är det bråk? Ja, alltså det är drama på en helt annan nivå. Man kan säga att det är drama på en helt annan nivå. Verkligen alltså, som inte varit tidigare säsonger. Men jag tror också att det handlar om att typ så här, i föregående säsonger så har det varit mycket, så här, mycket av någonting. Mycket sex eller mycket alltså, bråk. Mycket. Nu har det väl varit en blandning av allt. Alltså, det finns ingenting som man vill se i en reality-serie som inte finns nu i den här säsongen. Och jag tror också i just alltså, vi som är startåttan, vi är så jävla olika människor. Ja, jätteolika. Alltså det är en riktig, riktig jäkla blandning. Alltså, vi kommer från olika bakgrunder och olika förutsättningar. Allt det där, vet. Och innan har det kanske inte riktigt varit de kontrasterna som det har varit denna säsongen. Det har jag mest tänkt på hemma när jag tänkt, hur fan kunde det bli så här? Och då kände jag att det är nog för det har varit så jäkla olika sorters människor. Alltså, annars så känner man ändå att man kan se på någon om den kan tänka sig att vara med i ett sånt här program. Men det är ingen som kollar på mig eller på dig kanske. Ludde, du körde, men... Det är ingen som kollar på oss och tänker, gud, hon har ju varit med i eller hon kan ju tänka sig vara med i någonting och samma med mig. Alltså, så det är väldigt så här, man brukar nästan kunna få lite vibes att någon alltså, kan tänka sig vara med i såna grejer. Men nu är det verkligen så jävla många olika människor. Och det är nog därför det blir
som det blev, tror jag. Gud vad spännande. Det känns verkligen som du sitter och lurar på någonting. Jag har ingen aning, men nej, Gud, jag det så känns så som det. Men ångrar ni något? Alltså det, jag kan säga för min egen del så ångrar jag bara en enda grej in i huset. Mm. Det är det enda jag ångrar och det är också ett drama. Mm. Men bråkdrama. Tjafsbråkdrama. Mm. Och det är bara en grej jag ångrar. Ingenting annat ångrar jag. Skönt. Skitskönt. Ja, fråga Amanda. Ja, Amanda är så nyfiken. Det känns som att du lurar på så mycket. Alltså nej. Jag ångrar väl inte någonting heller egentligen så. Jag tycker väl inte jag gjorde något dumt, men nej, det enda jag ångrar är väl kanske att jag var väldigt naivt inställd till vissa folk. Mm. Och jag är väldigt såhär, jag tror alltid är bra om folk för snabbt. Mm. Och sen är det inte så jävla bra. Så helt ärligt så ångrar inte jag så mycket. Utom att jag kanske var lite för blågd i vissa situationer. Mm. Så känner jag. Mm. Du då? Ångrar du något? Vad gärna du åt? Jag gärna åt ditt svar. Alltså, jag vet inte, ångrar. Alltså, jag har väl varit i hetluften ganska mycket. Det skulle jag väl kunna säga. Snälla. Men okej, vi vet ju ganska mycket vem du är, Ludde. Men jag tänker att vi ska kolla på lite och lära känna er lite bättre. Så vi börjar med dig, Josbida. Världsvana partytjejen Jasmina. Tuff tjej med mycket attityd och en kort stubin. Jag har killar så är inte det problem för mig. Jag gillar när folk tittar på mig. Det är kul för dem. Har du sett detta innan? Ni två har väl en liten fling i början. Det är tiden som kommer fram liksom. Hur vet du det? Jag vet inte att jag är svartsjuk, men psykotisk i vissa situationer. Det är en varning. Du är stoneface där alltså. Jag kommer vara den snyggaste tjejen. Jag menar, kolla på det. Oj. Men man ska fortfarande vara ödmjuk, så man vet det. Men ja. Mm. Nej, men jag klarar inte av Jasmina i början. Oj. Det får jag väl aldrig säga. Ni blir lite... Ja, ska inte avslöja för mycket. Nej. Nej, men det var väl lite så. Jag var väl kanske lite skeptisk i början och tänkte, vad är det här? Mm. Vad är det här? Nej, men jag har ju sagt det innan också, att jag kände väl lite så. Ja. Sen ska jag inte spoila för mycket, men det som sagt, det var lite som man hade en helt annan... Alltså, hade någon frågat mig typ första dagen vad jag tyckte, Ludde, fick jag ju för fan i obehagsrysningar när jag såg på stan. Ja, men det var ju så håret reste sig, för jag får dra hem igen. Nej, förlåt, jag skojar. Ja, men lite bara för man sett han i tidigare sång och sånt. Vad var det du inte gillade då? Nej, jag gillar inte det så. Nej, jag skojar. Nej, men det är ju mycket så, man ser ju det man ser där. Och då menar jag inte utseendemässigt, utan det var mycket det här... Ja, men alltså, jag hade inte sett hela heller, utan jag hade bara sett klipp och på något sjukt sätt såg jag bara dåliga klipp. Jaha. Jag tänker bara ost när jag ser det. Ja, men det är väl bra att du bara tänker ost. Ja. Men jag tror också att det är många så här, vet, många som inte varit med i programmet innan. Mm. Alltså, de har ju lite så här en föreställning hur det kommer att vara och hur det är att vara där. Mm. Men alltså, du måste verkligen vara där och uppleva det för att förstå hur det är att vara med i tv, hur det är att vara med i ett sånt här experiment som det verkligen är. Mm. Och jag tror det var kanske det som Amanda sa. Ja, hon hade alltså, nog helt andra, en helt annan bild av vad det skulle innebära än vad det blev. Ja, alltså, och nu menar jag detta nu inte bara för att de två sitter bredvid mig, men de två är absolut av alla deltagare, även de som kommer in senare, som jag har ändrat uppfattning om mest, nästan tror jag faktiskt. Så... Ja. Jag värmer det lilla hjärtat som finns där inne. Nej, men, men vi kollar ju faktiskt på den här introvideon om dig. Du har inte fått säga ett ord. Vad tänker du när du ser den? Nej, men det gör jag i säsongen. Så det... ja, ni kommer att få något, det är lugnt. Nej, men jag känner ju så här, det här introt är... ja, det är som det är. Det är väl jättenice. Ja, men det är ju lite så är det ju att alltså, de som har varit med förut eller har varit med i tv-program vet ju om att intro är lite överdrivet och liksom så. Sen så tycker ju inte jag 100%, jag tycker att jag är snygg, det gör jag ju. Men att jag är snyggast i huset utan att veta vilka som är där, det är liksom så här, nej, kanske inte. Slagborg har jag aldrig jobbat med förut, för första gången. Oh. Så att, det såg man inte. Nej, det såg man inte, va? Det gör man faktiskt inte, eller inte för att jag vet hur det ska se ut, men... Det är tungt, men... Nej, det är så det ska se ut.
Men vad gör du annars då? Jag jobbar inom förskola. Så du tog ledigt för det här? Ja, alltså jag var mitt i ett byte av arbete. Så att, det passade mig jättebra och just där och då att ta ledigt. Liksom. Okay. Så att, och sen så sysslar jag lite med musik på sidan om. Jag sjunger och skriver. Nej, du kan sjunga. Jag tror att jag kan sjunga. Alltså. Så in i helvete två. Är det sant? Ja, galet. Kom igen. Nej, vi får spara på lite. Nej, men åh. Det får vi faktiskt göra. Jag bara kolla på er, bara snälla, övertalande. Men Ludde, du kan också. Jag kan ta en ton om ni vill. Ludde, du kan också. Amanda, ja, det där. Alltså, du chockar ju också. Nej, men kan inte vara så. Vi kör lite den. Nej, vi kan väl köra den. Du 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 du. Nej, du har varit med för många gånger. Du har inte pirret i magen som jag har. Nej, men ja, men det är väl typ det. Can you change my answering machine? Nej. Kom igen nu då. Nej, skitsamma. Det är en sorts idol, nej. Nej. Vi tar inte den historien. Du har sagt idol. Har du sagt till idol? Ja, men det var länge sedan. När då? Det var på den tiden jag hade tandställning och jag var besatt av Johan Palm. Så jag såg ut som Johan Palm. Men fast gud, rödhårig. Det här måste vi googla upp. Nej, det gör vi inte. Fast jag gick aldrig vidare till den riktiga juryn. Av fullt förståeliga anledningar. Var det den bilden du visade? Ja, det var ingen vacker syn. Spännande. Okej, vi går vidare till Ludvig. Vi kör Ludvig. Tredje gången gillt för Ludde, med från start och det känns så jävla skönt. And they stay there! När jag kom in från början i en grupp då är jag mycket mer självsäker. Eller bestämmer du själv? Han var så taggad som. Nej, det är faktiskt produktionen som som stagear allt. Alltså. Dagarna jag varit singel, va? Men de har ju en plan för allt. 738 dagar. Alltså jag är inte den bästa på att ta ett nej liksom. Vem menar, klocka? Vem kan tacka nej till detta? Ja, det är en duk. Ja. Livet där hemma, det är otroligt dyr, mycket jobb. Ja, jag jobbar liksom konstant 24 med min business. Du har ju tjänat ihop det nu. Jag menar, alltså, det är ju all over the place. Liksom. Så jag behöver verkligen det alltså. I need this. Den här bilden, hur fick du den tonet, undrar man ju. Alltså, den är ju begravd. Den är ju begravd under där. Ja, men tornet, byggdes det av någon helt annan person? Eller dig? Nej, det var signaturludde på det tornet. Ja, du satt. Satt du och sen la du dig försiktigt? Nej, jag la mig helt naken. Ja. Och sen bara så kollade jag om jag hittade några stenar som passade. Och det var inte så svårt. Men var stranden tom? Eller alltså, det är rimliga frågor. Undrar inte ni också? Om stranden var tom? Ja, men. Alltså, det är inte fullt med folk. Nej. Men den är inte tom, det vill säga det är ju folk som filmar det där. Men det är inte vanliga människor som badar? Som kommer fram typ när det ligger en Nej, men det tror jag inte, det var lite så här camping och sånt där, men det var inte. Men okej, och om vi ska gå in lite mer på vem du är. Jobbar du fortfarande med ost? Yes, gör jag. Vad tycker jobbet om att du är med i sånt här, för det jag kan tänka mig att mycket folk kommer fram och sånt. Det är så, jag jobbar ju för mig själv. Ja. Nu har jag precis öppnat en ny butik i Malmö. Du har butik? Ja, jag har tre stycken. Men herregud. Bara första butiken öppnar nu 29 mars detta året på Triangeln på franchisebasis. Ja, fick du in den också? Och jag kände bara att jag måste bara ha semester. Och det är lite därför som jag tackade ja. För bara komma bort och bara liksom få en riktigt jävla bra semester. Men det här var ju allt annat än en semester. Alltså, tro mig, redan efter en vecka in i huset så började jag liksom längta hem. Det var en kväll som jag minns som jag blev helt förstörd. Är det sant? Ja, jag var helt förstörd alltså en kväll. Och det var bara en vecka in i programmet och då kunde jag fatta liksom att. Men herregud. Alltså det tär på psyket att vara där. Verkligen. För en som inte har varit där, på vilket vis då liksom? Ja, men tänk dig att du är instängd i ett hus. Du får inte lov att lämna när du vill. Liksom, du måste liksom följa regler som finns i huset och du måste umgås med personer som du kanske inte gillar. Du måste, alltså, du vet, tänk dig själv, alltså, du trampar varandra på tårna, du lever på varandra där inne. Det är klart att det brister någon gång. Det är klart. Det hade brustit för dig också. Ja, gud. Jag hade lämnat efter första dagen. Kan jag säga. Ja, men det är ju det som är grejen också. Att jag tror inte folk förstår hur det är att vara med förrän man är med själv. Alltså, det är verkligen psykiskt. Alltså, någon bestämmer till dig när du ska göra saker, när du får gå ut, när du får vara i fred. Alltså, ligger du och vilar, kanske du måste gå upp och gå till en synk. Du kanske måste. Du måste äta en viss tid. Äter du inte, då packas maten undan. Alltså, det är så här, du har ingen. Och det är väl det som är det jobbiga. Oj, nu har jag en telefon.
Men det är väl typ att man ska göra allting på alla andras regler. Du har ingenting att bestämma över längre. Och det är väl där någonstans man känner att man kommer till en gräns där man bara inte pallar. Och alla visar det på olika sätt. Liksom. Och Ludde och jag, du blev helt förstörd där, kommer jag ihåg. Ja, det var ganska tidigt innan, så bara en vecka in i programmet. Som jag alltså, bara ni hypar ju det här programmet, kan jag säga. Jag vill verkligen, nu börjar jag förstå att det är på riktigt drama. Vi ska gå in på det, Amanda, också alldeles strax. Jag tänkte bara, när man sitter och väntar på sina ex, det känns ju som att ni sitter där en evighet. Hur lång tid är det egentligen? Det är ganska länge vi sitter. Är det det? Ja. Det är ganska länge vi sitter där. Så det är så man bygger upp spänningen så jävla mycket. Du som har klocka, hur länge sitter ni typ? Alltså, på stranden när vi sitter och väntar på ex som ska komma in. Alltså, vi kan enkelt vänta där, alltså, ja, men 45, en timme alltså. Något sånt. Ja, gud ja. 45 minuter, en timme, alltså lätt. Och kommer den liksom från jättelångt bort? Eller kommer den från vart? Men det är typ det mest, det är det man alltid innan man var med satt och tänkte, vad fan kommer de där jävla exen upp? Mm. Så det är en sån grej man vill behålla lite. Men vi kan säga så här att alltså, de döljer det jävligt bra. Så man ser inte personen som kommer komma in. Nej. Förrän de kanske är 2 meter bort från den. Då ser man ansiktet. Innan det ser man inte något ansikte eller varken kropp eller någonting. Så det är verkligen liksom, verkligen 2 meter bort och så bara boom, där kommer exet in. Okej. Okay. Ja. Så de har gjort det riktigt bra. Spännande, jag börjar få upp bilder i huvudet. Men okej, vi ska gå vidare, ni ska inte behöva avslöja något ni inte vill. Och kika på dig, Amanda. Ja, fy fan. Här kommer Amanda, Sveriges Kim Kardashian. Och som är starkare än de flesta. Ja, de har hypat mig bra då. Alltså. Alltså min bakdel är ju svårslagen. Alltså den är väl det jag tycker bäst om. Och sen är det inte bara för att den ser bra ut. Utan det är för att jag vet att jag har kämpat så hårt för den. Jag klarar ju inte av smala killar. Det måste finnas muskler. Han ska ju kunna höftlyfta 200 kilo. Annars är han inte bra. Kan du det eller? Alltså de flesta killar träffar ju såna jävla magen. Jag vet inte ens vad höftlyfta är för något. Jag Jag hade ett förhållande ett helt år förra året som var så jävla åt helvetes fel. Så det här året ska jag fan ta igen allt. Jag backar inte. Jag vill ha roligt. Så det är mycket dag för jag har. Hur är det att se sin rumpa så där mycket? Nu vet jag att du är lite, säger man fitnessmodell? Fitness, inte modell, jag är mer fitnessprofil i profil, så fall. Ja. Så du kanske är van att se den sådär jag mycket? Jag älskar men bakdelar. Ja. Alltså, inte bara min egen, utan jag älskar att kolla på folks kroppar. Om jag ska vara helt ärlig. Nej, men alltså, nej, men jag följer så många tjejer som jag tycker är så jävla snygga. Jaha, jag tänkte typ på vägen hit att du kollar in mina kollegor. Nej, inte så. Nej, tyvärr, de hade för mycket kläder på sig. Men alltså, jag älskar typ, alltså, jag älskar ju typ träning och då blir det automatiskt så att man, det är precis som om du skulle vara en arkitekt, så tror jag säkert att de kollar på, du vet, byggnader när de kör förbi. Alltså, det är så jag, min hjärna tänker inte, åh gud, sexigt en bakdel, utan för mig är det så här bara, alltså du vet, det är så himla mycket, vad ska man säga, det är så, alltså för mig är det bara, jag tänker bara träning typ hela tiden. Typ arbetsskada. Ja, lite arbetsskada, men eller arbetsskada, nu är det inte att jag jobbar som PT hela tiden, utan det är ju mer en grej jag kör på Instagram. Så jag är väl nöjd. Jag är lite ledsen att jag gick ju deffa lite innan programmet, så jag är inte lika fyllig som jag brukar vara. Typ nu har jag bulkat som fan, jordnöt, smör och banan och grejer. De där? Ja, här har jag gått ner lite i vikt, så det var väl det jag tänkte den såg den fan att jag skulle bulka upp mig lite. Sen var ju inte maten den ultimata, maten fast ingen träning. Liksom. Ja, hur blev man efter programmet? Ja, men när Jasmina grät, jag åt maten en dag. Så. Ja, jag nådde en point där jag grät och det var typ några dagar in. Och då hade jag är ju som jag är väldigt rak och väldigt såhär, säger vad jag tycker och tänker och väldigt, ja. Det är ömsesidigt. Det är ömsesidigt, jag är ärlig. Nej, men och ja, men kan vara väldigt såhär hård liksom. Och så var det, jag gick ner i sovrummet tror jag, för jag hade gått upp och skulle käka och så fanns det inte mat, utan jag fick alltid äta typ potatis och broccoli. Och då kände jag bara såhär, men vad fan är jag med Robinson? Alltså du vet såhär, jag orkade inte, så jag gick ner och bara började typ så här, asböla och så kommer Amanda och bara, men gumman, vad är det? Varför gråter du? Och jag bara, det finns ingen mat. Men maten var jävligt jobbig. Det var en, men fick ni potatis, broccoli och något? Nej, men jag äter ju inte fläsk, så att jag har valt att inte äta fläsk och det enda som serverades i Grekland var fläsk. Fläsk. Jaha. Fläsk. Ja, det var mycket fläsk. Ja. Va? Så att, jag fick ju käka det andra som inte var fläsk. Jaha. Liksom. Ja, då blev det ingenting av det. Nej, precis. Nej, men gud. Så att det var lite, ja. Men sen så rustade ju Ludde upp menyn, så att... Ja, jag fick ta ett litet där förlaget med kocken som lagar maten, fick ta ett snack med Antonio Banderas, som vi kallar honom.
Jag vet inte om ni pratar sanning. Nej, det är på riktigt. Ja, men det här är riktigt. Det här är riktigt. Det här är helt sant. Jag tog ett snack med han, kocken, och sen blev det lite ändring efter det. Vart är han någonstans då? Mm. Han är kvar i Grekland och jag tog till. Men är han i huset? Alltså han kom ju in och serverade maten lite grann, bara snabbt. Och då sa du till? Och då haffade jag han. Såklart. Gentleman. Så fick jag pennor och papper, så skrev ihop en lista på vad vi ville ha. Sen ja, fixade han det så gott som han kunde. Vad gulligt. Mm. Faktiskt. Mm, faktiskt. Faktiskt. Ah, vad spännande. Tror man, ja, är vi färdiga? Vi har pratat så länge. Vi måste typ avrunda. Men det finns en fråga som jag antar att jättemånga där ute undrar nu. Mm. Är ni singlar? Vi är i ett, vad heter det, polygon. Ja. Men det får ni svara på. Sluta nu. Jag svarar inte för att jag inte vet, typ. Ja. Jag är inte 100%. Alltså jag träffar väl någon lite på mina terms. Mm. Nej, men så att jag är väl lite, jag står med halva gräns. Liksom. Vad mysigt. Var det imorgon vi skulle på bio då? Eller vad? Nej, det är ju Ludde då. Jag är ju inte. Men är det någon ifrån programmet? Det kommer jag inte avslöja. Oj, då var det. Okej, Amanda. Nej, jag är kroniskt singel, tror jag. Nej, jag vet inte. Ja, nej, men nej. Jag är singel. Ja, har du någon drömpartner, typ? Johnny Depp? Nej, jag vet inte. Jag har väl en liten crush kanske på någon, men jag tar väl det som det kommer lite. Det var det min bakdel. Ja, det är min bakdel. Nej, men jag har mina ögon på en kille, men ja. Det får vänta. Ja, okej. Okay. Och Ludde? Jag skulle nog säga att jag inte är singel idag. Nej, men vad kul. Mm. Gud, det är ju ni två. Vad sjukt om det kom fram. Men vad spännande. Du är kär och... Man kanske kommer att få se mig i något annat program faktiskt också nu till hösten. Nej, men oj då. Så det får vi se. Kanal 5 antar jag. Man skriver det, får vi se. Kontrakt. Det får vi se. Det kanske är en annan kanal ändå. Vem vet? Men gud. Mycket är inte bra för mig. Jag kommer inte kunna sova på flera veckor. Bara ligga och drömma om vad ni håller på med. Men hörni, tusen tack för att ni kom hit. Vill ni säga några sista ord till kameran? Jag vill bara säga att den här säsongen som kommer på Ex on the Beach, säsong 7, kommer vara fucking amazing. Och ni vill inte missa det här. Det är det. Det kommer bli Maxus fucking deluxes. Jag håller med de två. Hörrni, underbart. Jag ser så mycket fram emot den här säsongen. Och jag tror faktiskt att det kommer bli den bästa någonsin. Låt som det i alla fall. Mm. Tusen tack för att ni kom. Tusen tack för att ni har tittat. Vi ses igen. Tack själv. Tack.